molna vitt ljus. Så du skapar ett vitt, vitt ljus som du sitter i. Och andas in och andas ut det vita ljuset. Och känn att varje gång som du andas ut så slappnar du av mer och mer. Så att armarna och axlarna vilar tungt. Känn stolen du sitter på. Och bara tillåt dig att sjunka in i rytmen av dig själv. Och upplev den här bubblan av vitt ljus. Det är en väldigt stark bubbla av vitt ljus. Och du är omhändertagen i den här bubblan av vitt ljus. När du ska resa, du kanske reser genom universum. Du kanske reser till en annan galax. Du kanske reser till en annan planet, till en annan stjärna. Så upplev nu hur det här vita ljuset som du är omsluten av, hur det faktiskt börjar röra på sig. Så bubblorna ljus börjar röra på sig. Och du svävar uppåt. Och du svävar uppåt och uppåt i den här vita bubblan av ljus. Och du är lätt som en fjäder när du svävar uppåt och uppåt. Och du känner att du sitter behagligt och bra där du sitter. Lätt som en fjäder svävar du uppåt. Och det är lätt att andas. Du avslappnar i kroppen. Och det vita mjuka ljuset runt dig är tryggt och skönt. Du känner hur energierna börjar förändras runt dig. Men du sitter skönt och behagligt i din bubbla av ljus. När du känner att du svävar iväg. Mjukt och försiktigt. Upplev känslan som du upplever i kroppen just nu. Bubblorna ljus har nu landat mjukt och försiktigt på en helt ny plats. En plats som du har levt på i tidigare liv. Så det vita ljuset i bubblan börjar lösa upp sig. Och det löser upp sig mer och mer och mer. Och du ser att du befinner dig i en helt annan verklighet. Ser du omkring på marken? Hur ser det ut där du är just nu? I ett annat liv, på en annan planet eller i en annan civilisation? Känner du igen dig? Kanske har du minnen från den här platsen? Hur ser du ut? Hur ser dina fötter ut? Har du skor och kläder på dig? Hur ser din hy ut? Och har du hår på kroppen? I den här nya världen som du är i just nu. Har du någon familj här? Hur ser det ut där du bor? Vad är viktigt för dig i ditt liv på den här planeten? Vad är det du drömmer om som du vill göra i ditt liv?
Se om du är ung eller gammal. Om du bor i en by eller en stad. Kanske lever människorna på ett annat sätt på just den här platsen. Äter ni mat? Eller hur får du näring till din kropp? Är det en plats där du arbetar och behöver arbeta? Och vad arbetar du med för att försörja dig när du är och bor på den här civilisationen? Vad är viktigt för människorna här? Och hur lever de ett vardagsliv, de här människorna som finns runt dig? Får man barn på den här planeten? Har man familjer? Hur tar man sig fram? Finns det fordon som man rör sig i och åker i? Eller tar du dig fram på ett annat sätt? Hur ser landskapet ut? Finns det berg, hav och träd? Finns det djur på den här planeten? Lever människor i harmoni här? Eller finns det krig? Vad är viktigt för den här civilisationen? Och vilken uppgift har du? När du ser dig själv i den här personligheten, vilka är dina styrkor? Vad är du bra på i det här livet? Vilka svagheter har du? Vad är det som skiljer det här livet från livet på jorden? Vad kan du lära dig av det här livet? Vilka lärdomar tar du med dig? Se dig själv sista dagen i livet. Den dagen när du vet att du kommer att dö. Och se hur begravningsritualerna går till på den här platsen. Hur gör de här med de människor som dör? Upplev nu hur medvetandet lämnar den kroppen. Och du kan se den civilisationen och den personen som du var. När medvetandet svävar uppåt och du får ett fågelperspektiv. Gå nu till bubblan av ljus och omsvep ditt medvetande och din fysiska kropp som du har nu i en bubbla av ljus. Så du återigen sitter i bubblan av ljus. Och skapar en stark bubbla av ljus runt dig. Den bubblan av ljus börjar nu att sväva tillbaks till och mot jorden. Och du känner dig lätt när du sitter i bubblan. Bubblan av ljus där du känner dig trygg. Omhändertagen. När resan går tillbaka till jorden
så kan du tänka på den platsen som du precis har sett, som är en del av den själs energi, de minnen som du har. Det är en utav alla många erfarenheter som du har. Kanske har den civilisationen ett namn. Vad heter den civilisationen som du nyss har besökt? Och vad är det som kategoriserar och är utmärkande för just den civilisationen du nyss besökte? Du kommer närmare och närmare jorden nu. Och du kan känna stolen som du sitter på. Fötterna och tårna när du rör på dem och händerna. Och du är väldigt, väldigt medveten om din fysiska kropp. Och när ljuset upplöser sig så är du tillbaka i rummet på jorden igen.